Vapen, slagfält och soldater har varit bilden av krig i århundraden. Men 1999 utarbetade 2 kinesiska överstar en ny form av krigföring som kanske inte kräver något av detta. When it came out and it was kind of esoteric, a little bit complicated, really sounding crazy. General Spalding är expert på den kinesiska regimens nyckelstrategi, obegränsad krigföring. Dess första regel är att det finns inga regler, enligt vad de kinesiska överstarna berättade i en intervju. Därför är alla redskap tillåtna när man försöker besegra en tekniskt överlägsen motståndare som USA, utan att avlossa ett enda skott. Hur går det till? Från att hacka sig in på webbplatser till att översvämma USAs gator med fentanyl till att stjäla immateriella rättigheter. Och nu används en annan metod. Att utnyttja den rådande världssituationen, den globala pandemin. How can I use it to my advantage? And so, unrestricted warfare, makes perfect sense that you would shut down domestic travel and allow international travel. Why? Because you want to take advantage of. You don't want to suffer the pandemic on your own. I mean, that's what we would expect, right? We would expect, no, let's keep it within, if it happened in America, let's keep it here. Let's don't let it break out internationally. Well, now you're not thinking like the Chinese Communist Party, where, warfare is daily. It never ends. There's no beginning and end like there is here in the West. Kina är världens näst största marknad för flygresor efter USA. Men under pandemins början fortsatte Kina att tillåta internationella resor till och från Hubei-provinsen, epicentrum för utbrottet. Det är långt efter det datum då Kina införde hårda restriktioner för inrikesresor för att isolera Wuhan. If you're the Chinese Communist Party, if you're saying domestically you're not going to allow Chinese nationals to fly in country, but you are going to allow them to fly internationally, not only are you going to allow them to fly, if a country says, don't fly to our nation, you're going to say that they're essentially being racist. You've really got to think hard about that. Like what's the motivation behind that? Den 4 februari 2020 begärde kinesiska myndigheter att lokala flygbolag skulle fortsätta att flyga till länder som inte införde reserestriktioner. Under januari och februari införde Kina nedstängningar när viruset spreds i landets städer, men fortsatte att tillåta internationella resor utomlands. Det var först den 27 mars 2020, efter att viruset hade blivit en global pandemi, som Kina stängde sina gränser för utländska besökare. Everybody needs to suffer the pandemic, because if we all suffer the pandemic, then we'll be able to take advantage of that fact. What do we have? We own the supply chain. What are they going to need? PPE and masks and everything else. So how do we take advantage of that? I mean, this is the way the Chinese Communist Party thinks. Pandemin har gjort det möjligt för Kina att vinna inflytande genom att erbjuda världen välbehövliga folkhälsoprodukter. Peking har försökt framställa sina medicinska förnödenheter som donationer. Men en rapport från en tankesmedja visade att mer än 99% av Kinas export av personlig skyddsutrustning under 2020 såldes. De donerades inte. Hey, you have a shared vision for how humans should treat other humans. And the Chinese Communist Party just is not that type of organization. Sedan utbrottets början i Wuhan 2019 har det kinesiska kommunistpartiet gömt data och inte delat viktig information om viruset med det internationella samfundet. Det inkluderar vad partiet visste om överföring av smittan från människa till människa och hur snabbt viruset spreds. So within China the message was, this is really, really bad. But there's no data. No data forthcoming. To this day there's no data forthcoming out of China. General Spalding säger att detta gjorde de globala forskarna beroende av Kina för att hitta lösningar. So scientists need data. The Chinese were obfuscating the data. Well,
if you don't have data and you don't want to be wrong to the low side of casualties, because you want to be prepared for the worst. So plan for the worst, hope for the best. That's what you're thinking as an epidemiologist. Han tillägger att det kinesiska kommunistpartiet aldrig kommer att gå ut och säga något när det uppstår en kris. Istället kommer det att bevaka situationen och dra nytta av den. It was all designed to create enormous fear within populations all around the globe. Now, the first step of gaining control of any population is to create some kind of fear. You're willing to give up your freedoms because you seek safety. And so in unrestricted warfare, they talk about this idea of how do you create fear and how do you take advantage of fear? Spalding säger att rädsla i sig själv var doktrinen för obegränsad krigföring som gällde vid den tiden. Men när det gäller att uppnå den, det är där internet kommer in i bilden som enligt Spalding vida överträffar alla andra vapensystem som någonsin har använts i historien.